It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets spreading so much cheer. Hej allihopa och välkommen till lucka nummer 10. Den här luckan är i samarbete med en kille som heter Mohammedi. Ni känner säkert igen honom från hans blogg mohammedis.se. Han har i alla fall en kollektion som heter Mohammedis Collection där han säljer tygkassar. De har blivit väldigt populära och jag har min egen här. Här står det Take Care of the World och jag tycker den är typ jättefin. Och en till sak jag tycker om med den här kassen är att när man köper den så går lite av pengarna till välgörenhet, vilket alltid är jättebra. Den passar ju till och med stäv som den bara liksom är typ vit och svart. Så den skulle liksom passa till min outfit som jag nu. Jag tycker den är jättefin och det enda ni behöver göra. She's out of nature some day the mood is. Och det enda ni behöver göra är att följa Mohammedi på Instagram och hans Instagram heter bymohammedi. Om ni inte har Instagram så kan ni följa hans Facebook-sida och det är facebook.com/mohammedivlogg. Jag kommer länka både hans Instagram och Facebook i beskrivningen så ni lätt kan hitta in dit. Jag kommer även länka hans blogg i min beskrivning för att den är jättebra, jag läser den själv och jag tycker han är jättebra på det han gör. Men hur som helst, den andra grejen ni behöver göra är att kommentera här på YouTube att ni är med. Så det var allt för lucka 10, hoppas ni blev nöjda så hörs vi imorgon. Hejdå! Came with